Hjärtligt välkomna till Fritanke förlag. Ni befinner er alltså på vetenskaps- och samhällsdebattförlaget Fritanke. Och det är förstås otroligt glädjande att så många tar sig ut i denna kalla, mörka vinterkväll. Men vad annat kan locka ut människor än en bok om bildning? Det är ju faktiskt så att bildning är ju viktigare än någonsin just nu när man ser sig runt om i världen. Christer Sturmark heter jag, är alltså förlagschef på Fritanke förlag. Det här är alltså en bok som kommer ut på engelska eftersom vi har ambitionen att hela världen ska läsa den. En bok om den nordiska hemligheten. Alltså, vad var det som la grunden till Skandinavien, eller den nordiska framgången helt enkelt, med en bildad, ett bildat folk, innovation, kreativitet, teknologi. Demokrati. Demokrati, onekligen också. Även om vi inte är ensamma om det i världen. Ja, man kan ju undra nu för tiden. Ja. icke desto mindre. Författarna till den här boken står alltså här på min vänstra sida från mig räknat, högra sida från er räknat. Nämligen Lene Andersen och Thomas Björkman. Jag lämnar helt enkelt ordet till er att berätta vad den här boken handlar om. Varsågoda. Tack, tack. Tack. Thomas, du ville börja. Vi gjorde så. Vi releasade boken i Köpenhamn här för ett tag sedan. Ja. Och då var det du som höll mest låda och började. Ja. Så att idag börjar jag istället. Och sen så får du plocka upp spillrorna utav när jag inte har fått ihop det här riktigt. Och sätta saker och ting, sätta saker och ting straight. Så, vi har lite bilder och visa. Nu ska vi se vad jag ska stå här för att det här ska funka. Det här är omslaget på boken och jag kommer som hastigast att knyta an till de flesta bilderna här på boken. Men jag tänkte börja med en liten cliffhanger här som kan hänga över. Jag lämnar över den till dig sen, det visste du inte, men nu ska jag göra det nu. Den figuren där, den kvinnan, vad gör hon på den här boken och vem är hon? Och jag kan säga som ledtråd där att det är en svart kvinna från USA och detta är hennes mugshot. Så nu lämnar jag den här som cliffhanger när det gäller The Nordic Secret. Hur hänger detta ihop? Så jag tänkte börja med att berätta om varför vi skrev den här boken. Och att det egentligen är tre perspektiv som vi vill belysa. Och kanske framförallt för första gången tror vi knyta ihop de här perspektiven lite grann. Och det är ganska förvånande att det inte har blivit ihopknutet förut. Så det första perspektivet, det är det politiskt historiska och samhällsaktivismperspektivet. Där vi kan se det här som ett mönsterexempel på positiv samhällsutveckling och ställa oss frågorna, vad kan vi i dagens turbulenta samhällsklimat lära utav det här projektet? Så det är den politiska historien och där vi lyfter fram bildningen och medvetandeutveckling som en väldigt väsentlig del i den nordiska framgången, precis som Christer började med att säga. Det andra perspektivet, det är folkbildningen. Och det är att lyfta fram folkbildningen och den roll folkbildningen har spelat. Och inte minst att koppla folkbildningen till demokratiprojektet. Men också till medvetandeutveckling. Och det var någonting som var väldigt starkt ursprungligen. Kopplingen till både medvetandeutveckling och demokratiutveckling. Och demokratin finns ju fortfarande kvar där. Det är en av regeringens fyra uppdrag till folkbildningen. Men medvetandeutvecklingsbiten, den har vi glömt sedan andra världskriget. Och sen den sista biten, det är att lyfta fram jagutvecklingspsykologin, betydelsen av förståelsen för det livslånga, inte bara lärandet, utan det livslånga utvecklingen utav vårt medvetande. Och inte minst hur de här kopplas ihop och stödjer varandra. Så det är vad vi försöker göra. Och det här är ju ett extremt ambitiös agenda. Och jag hoppas att vi har i alla fall lyckats uppnå någon liten bit utav det här. Men det är väldigt svårt att sätta in den här boken i något precis fack. För den skulle både kunna sorteras in i
politisk historia, den skulle kunna sorteras in i pedagogik, folkbildning, och den skulle kunna sorteras in i psykologi, livslång jagutveckling, utvecklingspsykologi. Jag är mest intresserad, kanske för personlig del, och min vinkling in här är samhällsutvecklingsperspektivet. Så jag kommer att hålla mig lite grann kring det, och jag kommer också göra det från ett svenskt perspektiv eftersom vi är i Sverige idag. Vi har skrivit boken på engelska därför att den kanske i första hand vänder sig till dem utanför Skandinavien, som vänder sig mot Skandinavien som ett ledande exempel och föredöme. Vi såg en del där i amerikanska, inte valkampanjen, men före valet där med Bernie Sanders som gärna ville peka på Skandinavien. Och vi vill gärna för de som vill se Skandinavien som ett föredöme peka på varifrån det här kommer. Men också belysa att det här är kanske någonting som vi håller på att tappa just nu. I alla fall, i dagens nyhetsflöde i morse så såg jag den här. Socialsekreterare slutade i protest när robot hanterar ansökningarna. I Kungsbacka sa 12 av 16 socialarbetare upp sig när kommunen beslutade att en robot ska ta hand om ansökningarna. För 2 år sedan så hade jag trott att det här hade varit ett aprilskämt. I alla fall med den vinklingen att 12 av 16 säger upp sig. Men nu är det här dagsaktuella händelser. Så vi lever ju extremt omformande tider. Och en sån här kurva, den känner ju alla igen. Hur teknikutvecklingen bara har accelererat och accelererat. Och att vi nu här på något sätt befinner oss i en teknikutveckling som vi aldrig tidigare har sett. Och där mänskligheten faktiskt har gått ifrån en tillstånd där vi har befunnit oss i en mer eller mindre i alla fall över generationer konstant omgivning. De stora teknologiförändringarna har skett mellan generationer till idag då vi lever i en värld av konstant förändring. Och det är klart att allt det här, det åstadkommer väldigt mycket oro och osäkerhet hos alla. Och då är frågan hur kan vi hantera den osäkerheten? Och hur sker de här stora samhällsförändringarna? Och väldigt snabbt då ska jag bara gå tillbaks då i historien lite grann där vi börjar boken. Vi börjar boken då i den övergången när vi går ifrån det gamla religiösa medeltida sättet att organisera samhället och se på världen. Det gamla bondesamhället. En tid som började i tidig medeltid, som hade sin högpunkt för kanske 500 år sedan. Och som sen med franska revolutionen och liknande upplysningstiden började krackelera och skaka i fogarna. Och vi gick då in i en otroligt turbulent tid. Som i Europa kännetecknades av 100 år av krig. Innan vi sen så småningom såg en ny värld födas fram i form av moderniteten. Och den här övergången från det gamla medeltida samhället in i moderniteten, det är den övergången som vi tycker att de nordiska länderna klarade kanske allra bäst i hela världen. Och hur man i den övergången då lyckades bygga ett stabilt demokratiskt samhälle som var mer stabilt i Norden än kanske någon annanstans. Och då ställer vi oss frågan, vad kommer det sig? Vad kom det sig? Men vi tror också att vi kanske just idag är inne i ett exakt likadant skifte igen. Där nu det gamla sättet att se världen är moderniteten. Som kanske stod på sin högpunkt under 60- och 70-talet, 80-talet här i Sverige. För att sen nu verkligen börja knaka i fogarna. Med allt ifrån miljöförstöring, psykisk ohälsa, obesity, problem, terrorism och till och med det demokratiska systemet i väst börjar på olika sätt, om inte falla sönder så i alla fall knaka ordentligt i fogarna. Och då är frågan, hur hanterar vi den här turbulenta tiden? Och kan vi undgå att hamna i de svåra krig och sociala omvälvningar som drabbade största delen av Europa förra gången? Och vad är det nya här som vill födas fram? Vad är det nya samhället som kanske kommer då efter moderniteten? Det är liksom utgångspunkten i boken. Och när vi då tittar på de nordiska länderna, och säkert de flesta av er har sett det här diagrammet förut, som ju visar
på hur de olika länderna klustrar sig i olika typer av värderingar, personliga värderingar och samhällsvärderingar, så ligger ju de nordiska länderna väldigt speciellt här uppe med Sverige, Norge och Danmark. Och vi menar att det var ingen slump att vi hamnade här uppe, utan det var en politiskt entreprenörsprojekt av gigantiskt slag som gjorde att vi hamnade där uppe. Och det som tog oss dit upp, det var egentligen då, om vi fokuserar på Sverige här nu då, så var det 70 år av otroligt snabba förändringar. Där vi gick ifrån att varit ett utfattigt, icke-demokratiskt jordbrukssamhälle till ett rikt, demokratiskt industrisamhälle. Och det här nya samhället som växte fram, moderniteten, det ville vi illustrera då med svensk industri och dansk design. Dansk design som faktiskt med kulturradikalismen spelade en väldigt betydelsefull roll i det här projektet som vi beskriver i boken. Eller som Lene beskriver i boken där. För att jag måste ju säga det, jag skulle sagt det från början där, att vi skriver ju också det i förordet här, att när det gäller research och att faktiskt knåda ut den här texten, så har ju du dragit det absolut största lasset där. Så det ska du ha all cred för. Och särskilt när det gäller alla tyska filosofer och de danska, och det danska kungahuset. Det är där som det är fantastiskt. Ja, det kunde ha blivit en nordisk union där, men det var lite familjekravaller som gjorde att det inte blev det. Men nej, och det står i boken. Ja, det står i boken. Så, i alla fall, vad var det som lyckades få den här förändringen att gå bara på några generationer och dessutom gå fredligt? Jo, det menar vi att det var ett otroligt visionärt politiskt ledarskap. Och igen, nu är jag i Sverige. Historien är lite annorlunda i Danmark och Norge. Och hela den här utvecklingen kommer från Tyskland, går via Danmark till Norge och sen till Sverige. Men vi håller oss till Sverige här just nu. Så det var ett otroligt visionärt politiskt ledarskap. Där både intellektuella och politiker visste att i tider av snabb samhällsomvandling, då söker många efter en stark auktoritet utanför sig själv. Då greppar man efter religionen, man greppar efter Bibeln eller efter Koranen eller en stark auktoritär ledare. Men de här politiska visionärerna, de ville inte vara den här auktoritära starka ledaren, utan de insåg att för att utveckla demokratin, vilket var deras projekt, så behöver flera människor hitta sin egen inre fasta punkt och en riktning. Och detta behöver göras för att flera aktivt och självständigt ska kunna delta i att bygga demokratin och samhället bottom up. Och var fick man då de här idéerna ifrån? Det här var ju väldigt liksom visionära idéer. I dagens språk skulle man kanske säga att det krävs att vi får med alla i stor del i samhället för att samskapa demokratin. Och hur kan vi åstadkomma att så många som möjligt blir change makers? Och det var väl egentligen där vår diskussion började någon gång i tiden. För Lene var nere i källaren på Kungliga biblioteket och hittade en tidningsartikel ifrån tidningen Arbetet från 1889. En ledare som en 29-årig Hjalmar Branting skriver. Och han undertecknar den här artikeln med Långholmen den 1 augusti 1889. Därför han sitter inlåst i fängelse på Långholmen, Hjalmar Branting. Och det gör han därför att han är dömd för hädelse. För han är ateist och han är ateist. och argumenterar i tidningsartiklar för ett sekulärt samhälle. Och det fick man inte göra i det auktoritära Sverige på fortfarande på 1800 slutet på 1880-talet. Då åkte man i fängelse om man gjorde det. Men ändå. Vad sa du? Ordning och reda. Ordning och reda. Men ändå då så skriver Hjalmar Branting där då att vi socialdemokrater, skriver han,
har varit alldeles för fokuserade på de materiella frågeställningarna. Magfrågan, som han säger. Ja, magfrågan kallar de det för. Liksom mat och semester och husrum. Semester fanns för inte ens då. Men vi har varit alldeles för fokuserade på materiella frågorna. Den viktiga frågan, det är den andliga utvecklingen. Va? Sa vi. Det här har vi inte hört talas om i den svenska. Hjalmar Branting pratar om den andliga utvecklingen. Vi trodde socialdemokratin, det var ju klasskamp, Ådalen, 40 timmars arbetsvecka. Vadå andlig utveckling? Jag avslutar med att skriva, det gäller att ta mänskligheten till en ny utvecklingsnivå. Inte Sverige, nej, utan ta mänskligheten till en ny utvecklingsnivå. Alltså, när var sista gången vi hörde någon svensk politiker, socialdemokrat eller liberal, prata om de här frågorna? Vi vet, och vi råkar ha här idag, jag stämde av med Kristina, att det var okej. Vi råkar ju ha Sveriges enda framtidsminister. Ja, har det varit, ja. Ja, kort tid, men ändå framtidsminister. Och försökt i alla fall. Det är därför du sitter här, för du är intresserad av de här frågorna. Försökt i alla fall få upp de här grejerna lite grann. Men det är inte lätt i dagens politiska klimat. Men då så fanns det någon form av verkligen idealism och en tro på att man kunde förändra. Inte bara samhället, utan faktiskt utveckla som individ också. Och den betydelsen av den personliga utvecklingen. Så med det... Som startpunkt så började vi då gräva och ställa oss frågorna. Ja, men var kom de här idéerna ifrån då? Och vilken roll spelade de? Hur kunde man överhuvudtaget prata om andlig utveckling i sekulära termer? Och då visade det sig att det här kommer då ifrån de tyska 1800-talsfilosoferna. Eller tidigt 1800-talsfilosofer. 1700-tal. Ja, slutet 1700-tal. Tidigt 1800-tal. Och det är de här filosoferna, får man ju kolla när de är födda, till exempel då. Till exempel, inte bara, men Kant började ju. Goethe, Schiller, Herder, von Humboldt, Kierkegaard har vi satt där. Även om han inte är tysk så är han väldigt betydelsefull i den här historien och i den här traditionen. Och kanske Hegel. Och därav den här bilden då på framsidan på boken. För det här är ju just då Goethe och Schiller som är illustrerade. Och det intressanta här var att de här filosoferna, vad de har gemensamt, det var att de alla egentligen vände sig och tog sin utgångspunkt i en reaktion mot upplysningsfilosofernas idé om vårt medvetande. Och de upplysningsfilosoferna hävdade ju att våra medvetande är rationella beslutsmaskiner. Och ansåg väl mer eller mindre som locka att vi var födda med en blank slate. Och att våra medvetanden var färdiga som unga vuxna. Och sen hade vi den här maskinen som fattade de här rationella besluten. Både för oss själva och för framtida generationer. Okay, och det vet vi ju nu ifrån senaste Nobelprisen i behavioral economics och sånt där. Att nu börjar ju psykologerna och ekonomerna upptäcka att så är det ju inte. Men på den tiden så var det ju den förhärskande tron. Och då sa de här tyska filosoferna, de tyska idealisterna, så är det inte. Våra medvetanden är inte en rationell maskin, utan våra medvetanden, det är ett organiskt system under ständig utveckling. Och sen hade de väldigt mycket idéer då, liksom, som är väldigt moderna om hur det här var. Liksom, medvetandet fanns i hela kroppen och det var beroende av vår kultur och att det är ett öppet adaptivt system under livslång utveckling. Och det här kallade de då för bildung. För det var det tyska ordet för att forma. Och det är hur då medvetandet formas under hela livet. Och det var ju det som sen blev det svenska bildning. Men det handlar då ursprungligen om hur vårt medvetande då formas genom livet. Och Ellen Key, den tidiga svenska feministen som ju var kompis med Hjalmar Branting och Karl Staaff och de andra i Sverige som införde de här idéerna. Hon skrev ju väldigt berömt där att bildning är det du har kvar när du glömt allt det du har lärt. Så att det handlar liksom inte alls bildningen i deras syn på en massa kunskaper och fakta och så här. Utan det är hur det här lärandet utvidgar ditt medvetande för att bli mer komplext, mer nyanserat, djupare. Kunna se saker inte bara i svartvitt eller rätt och fel eller vi och dem.
utan få ett helt enkelt ett mer nyanserat sätt att se världen. Och vi fick ju också de här bildningsromanerna som ju beskriver huvudpersonens utveckling från att vara styrd av inre auktoriteter och gruppnormer till att finna sin egen inre fasta punkt och riktning i livet. Och det är det här sen då som man från politiskt håll i Sverige väldigt visionärt implementerar som folkbildning. Och väldigt mycket på ett exempel som är lite annorlunda i Danmark och Norge. Men där man då säger, gör att man startar en väldigt stor aktion för att skapa platser där den här utvecklingen kan äga rum. Och under den här tidsperioden här så öppnar man mer än 150 då folkhögskolor i Sverige. Och det här är inte centralstyrt. Man ser till att skapa förutsättningar och medel centralt, men en väldigt viktig idé här är att de här folkhögskolorna var med väldigt många olika typer av inriktningar och väldigt rörelsedrivet. Så man ville få till stånd en bottom-up-rörelse även ifall själva idén till projektet kom uppifrån. Och huvuduppgiften för de här folkhögskolorna det var att ge unga vuxna en 4-6 månader lång immersive group experience, skulle vi säga idag, för medvetandeutveckling, lärande och samhällsengagemang. Och så här kan en sån här typisk då folkhögskola se ut som är ifrån mina hemtrakter utanför Vara i Västergötland. Och de som inte gick på folkhögskola, de kunde då ta del i vad vi idag skulle kalla för self-facilitating personal development groups, eller studiecirklar, som också hade ett stort stöd ifrån staten. Och budgeten för det här är fortfarande hög i Sverige. Så statsbudgeten förra året för folkbildning, folkhögskolorna och studieverksamheten tillsammans, den är på 3,7 miljarder svenska kronor. Och det är otroligt mycket pengar. Det är en stor del av vår försvarsbudget. Men lite grann, tyvärr måste jag säga, så under de senaste 40 åren har mycket av det ursprungliga fokuset på medvetandeutveckling och samhällsengagemang gått förlorat lite grann. Och pratar man medvetandeutveckling med folk inom folkhögskolorna idag så är det något som inte resonerar med så många längre faktiskt. Och vi analyserar ju i boken varför det har blivit på det sättet också. Så vad kan vi lära oss av det här då? För att avsluta här lite grann. Vad kan vi lära oss av det här då? Jo, att antagligen så är vi inne på ett samma process att vi måste idag börja se världen på ett nytt sätt. Precis som vi gjorde när vi gick in i moderniteten ifrån det medeltida religiösa sättet. Och att vi måste få till ett mindshift. Och jag analyserar ju lite grann det här mindshiftet i min tidigare bok Världen vi skapar. Och kanske kommer fram till att det finns 5 viktiga punkter där. Men där den punkten vi gräver ner oss i det här boken och i det här projektet, det är just att gå ifrån den här bilden av vårt medvetande som någon form av dator, en färdig maskin, till att titta på det som en organisk växtprocess. Och om vi kan lära oss av det och applicera det idag på våra samhällsproblem idag, så tror jag väldigt mycket är vunnet. Så där lämnar jag över till dig, Lene. Tack. Och sätter upp... Damen där på... Är det någon som vet vem hon är? Ja, det finns en här som... Ja, du tror inte det. Ja. Du var först. Rosa Parks. Är det någon som vet vem Rosa Parks var? Ja, nu mera liv. Bra. Okej, Rosa Parks var kvinnan som i 1955, svart kvinna som Thomas sa, satt på bussen i Alabama. Och då det var en vit man som egentligen hade rätt till hennes säte, då blev hon sittande kvar på sätet och blev en katalysator för en helt ny utveckling inom... vad heter det? Medborgarrättsrörelsen i USA. Så hon spelar en jättestor roll där. Men frågan är, vad gör hon i vår bok? Och nu ska jag inte ta
alla detaljer från den franska revolutionen och fram till den här kvinnan män. Under 1700-talet var det ett feodalsamhälle. Och speciellt de, alltså ungdomarna var ju jättearga. Det var vreda unga män som inte stod ut med det här andliga, kulturella, strukturella förtrycket. Och de hade inga karriärmöjligheter och det fanns ingenstans att utveckla sig för det här borgarskapet, borgarklassen, var feodalsamhälle. Och sen kom då första amerikanska revolutionen och sen den här franska, och då var det hopp. Nu faller tyrannerna, nu får vi frihet, politisk makt och allt möjligt. Och sen blev det bara ett blodbad. Och alla de här förhoppningarna bara crashade och man var så besvikna. Och en av dem som är mest besviken är Fredrik Schiller. Som då början 1790-talet skriver: varför kunde de här franskmännen inte hantera den politiska makten? Och då beskriver han tre utvecklingsstadier i den vuxna människan. Och det är samma tre utvecklingsstadier som den schweiziska filosofen Pestalozzi också beskriver på samma tid. Och som vi har hittat i modern utvecklingspsykologi hos Robert Keegan, som är vår, kan man säga, den utvecklingspsykologen som vi refererar till genom boken. Men om man bara tar de här tre stegen i alla fall, då skriver Schiller att i början är man styrd av sina känslor, så man är fysische Mensch. Och sen växer man och blir en rationala Mensch. Man är styrd av värderingarna i samhället. Och sen kan man utveckla sig från det här och bli en sittliche Mensch, moralisk människa. Och det som Schiller säger är att det är bara de moraliska människorna, de som har en egen inre moralisk kompass, som kan hantera politisk frihet. För de här, de är styrda av sina känslor, så när tyrannen är borta, då blir det våld. De här är styrda av andra folk, så när de här är styrda av sina känslor, då blir de på samma sätt, då blir våld och allting. Det är bara de här som kan säga nej, det där går inte. Vi får inte döda alla de här, vi måste ha ordning och reda på det här med den politiska utvecklingen. Och Pestalozzi kopplar inte det här till politik. Men vi ser de här tre stegen, utvecklingsstegen som vi då kallar lager. Alltså att man bygger lager utanpå lager av sin personlighet. Beskriven av 4, 5, 6 olika filosofer här. Och speciellt i Danmark. Det finns inte lika stark förbindelse mellan Sverige och tyskarna. Men i Danmark är det faktiskt helt in i kungafamiljen, kungens syster, som korresponderar med Schiller och läser de här. Och de tankarna blir också fundamentet för folkskollagen, första folkskollagen i Danmark 1814. Men en av dem som läser de här tyskarna är Grundtvig, den danske prästen, som uppfinner folkhögskolorna. Eller skapar tankarna. Och det blir en folkhögskola i 1843. Den som har succé är i 1851. En lärare som heter Christian Kohl, som också har läst de här tyskarna. Och de har förstått det här med den inre utvecklingen. Och det är det som de bygger sina folkhögskolor på. Måste också säga, det var ju då faktiskt inte varken Grundtvig eller Christian Kohl som verkligen gav eller gjorde att folkhögskolorna blev en succé. Det var Bismarck. För 1864 fick Danmark så mycket stryk av Preussen att vi förlorade en tredjedel av landet. Och då skulle det vara danskhet och nationalkänsla. Och då skapades det i 1865 7 nya folkhögskolor. Och året efter 11 folkhögskolor inom 10 år var det 50 folkhögskolor. Så det var på grund av det här kriget och behovet av att bli dansk och känna sig dansk att man utvecklade de här skolorna. Sen kopierades det i Norge och faktiskt i Sverige var det Aftonbladets redaktör August Solman som introducerade idén kring de här folkhögskolorna till sina läsare, skickade iväg en korrespondent till Danmark som besökte 5 folkhögskolor. En av de första han reser till är Christian Kohls folkhögskola på Fyn, nära Odense. Där korrespondenten ser H.C. Andersen på gatan och skriver om det i Aftonbladet. Men annars besöker alla de här folkhögskolorna och
varken August Solman eller Aftonbladet bidrar till att det blir folkhögskolor förutom de här artiklarna. Men det blir en debatt i Sverige och det är i 1867. Så utvecklingen kommer in här. Och när vi når fram till 1920 och mellankrigsåren där, då är i de nordiska länderna en framgång. Och det finns en amerikansk forskare som har danska rötter och till Danmark och säger att alltså, medan resten av Europa vill bara ha krig och fortsätta konflikterna, då finns det i Danmark de här vad heter det, kooperativen väckte också fram. Då finns det kooperativ, dairy farms, ägg, mejerier. Ja, mejerier och slaughterhouses och slakteri och allt möjligt. Och de här bönderna, de går till vuxenskola därför att det är kul och meningsfullt. Resten av Europa har det här konflikt och krig, men i Danmark har de bara välstånd och kul. Och han skriver en bok om det här som det sen är en ung lärare i sydstaterna i USA som heter Miles Horton som läser. Och han vill organisera arbetarna i Tennessee, Alabama. Och nu närmar vi oss. Så han hör om det här i Danmark och åker till Danmark och är där ett år. Och lär sig så mycket danska. Han kan prata med de här folkhögskolelärarna. Och sen åker han tillbaka till Tennessee Starter Highlander Folk School. Där Rosa Parks är en av eleverna. Och efter den här incidenten, tror jag heter, i 1955, säger hon att om inte hon hade varit på Highlander, då skulle hon inte ha vågat sitta kvar på sitt säte i bussen. Så det var historien från franska revolutionen till, till Rosa Parks. Tack. Tack, Eva. Just det. Ja, men tack så mycket. Nu är det tänkt att vi gärna tar lite frågor från er. Jag börjar med en fråga till er från mig själv. Och det är ju det att det finns ju rätt mycket, precis som ni säger, det finns mycket forskning idag som visar att vi är internationella. Det är ju fortfarande eftersträvansvärt förstås, men man måste inse att vi är internationella. Men Per Molander har ju skrivit en bok som heter Condorcets misstag, som ju säger i princip att det räcker inte att människor blir bildade, för de blir internationella i alla fall. Eller de upprätthåller i alla fall inte liksom demokratiska mänskliga rättigheter. Eller Dan Kahan, professor i psykologi, som om ni följer Fritankes podd så intervjuas ju han för några avsnitt sedan. Och han säger ju då att man kan i experiment visa att människor tolkar enkla statistiska fakta utifrån vilken värdegrund de har. Det vill säga att de gör inte ens enkla fakta, raka konkreta fakta, tolkas rätt så att säga, eller objektivt. Även, och det är till och med så att om man är mer bildad så kan den här snedvridningseffekten som han kallar för politically motivated reasoning bli ännu starkare. Och det är ju lite dystert. Tänk om det inte hjälper med bildning. Ja, men vad menar de när de säger bildning? För vi använder ju ordet som utbildning. Mm. Och i Tyskland, vi har samma debatt i Danmark där det heter dannelse av utdannelse. Och i Tyskland pratar de om bildung. Mm. Och de pratar faktiskt bara om folkskolan. Alltså vanlig utbildning. Mm. Så man inte förstår skillnaden mellan utbildning som är det som kan säga mätas, om man vet hur mycket har förstått. Du menar det som Ellen Key sa, att bildning är det som man har kvar när man har glömt allt man har lärt sig. Ja, precis. Mm. Eller man kan ju ha kvar lite av det man har lärt sig också. Men alltså, jo, men det finns ju en poäng med det, att det handlar inte om fakta, eller hur? Nej, det handlar om hur, att utveckla sitt tänkande. Ja, och sitt känsloliv. Mm. Alltså hur tolerant är man? Mm. Hur mycket orkar man lyssna på det som man inte tycker om? Mm. Och hur mycket kan man acceptera att andra människor kommer från ett annat perspektiv? Och där verkar det ju gå åt fel håll i samhällsdebatten. Ja! Det är ju liksom kränkthet är ju det senaste modet. Liksom. Ja, överallt. Och skydda studenterna på universiteten från obehagliga böcker. Och, ja, det är helt fel. Ja. Så den här allmänna jagutvecklingen, den kan man ju ibland dela in i olika dimensioner. Mm. Och där, jag vet att det är många här runt Ekskäret som är här, stiftelsen Ekskäret som är här i kväll. Och i stiftelsen så brukar vi lite grann på skämt dela upp den här jagutvecklingen i fem superskills som är kluster av olika
färdigheter som man kan utveckla, men som man inte kan bara lära sig, utan som har med den här typen av transformativ utveckling och transformativt lärande att göra. Och bara väldigt hastigt så brukar vi prata om öppenhet. Att kunna vara öppen för det som händer, både det som händer i nuet, men också det som sker, och öppen för nya intryck. Inte låst i de gamla tankebanorna. Det är en viktig sån här superskill. En annan är just empati, som du säger. Både förmågan till empati, men inte minst, som vi skriver väldigt mycket om i boken, hur bildningen hjälper oss att utsträcka empatin till större och större grupper. Från den lilla familjen till vårt samhälle, till nationen, till kontinenten, till hela mänskligheten. Utvidga våra moraliska domäner. Ja, exakt. Exakt. Så det är en. Sen sa du precis, Helene, perspektivtagande. Perspektivsökande. Att inte vara rädd för andra perspektiv, utan tvärtom aktivt söka andra perspektiv på frågeställningar. Och hjälp mig nu, någon som berättelsen här. Man har med sig. Ja, och just det, precis. Meningsskapandet. Ja. Exakt. Så att på engelska så brukar man kalla det för sense making. Det är lite mer enkelt att förstå där. Att det handlar om to make sense utav vardagen. Att kunna navigera den här komplexa världen. Att kunna se mönster i den här världen. Och inte bara se dem i nuet. Utan att kunna knyta sitt nu till sin historia. Varifrån kommer jag? Och vart är jag på väg? Så det är en sense-making i nuet, men också ett meningsskapande, kanske i den existentiella betydelsen. Att förstå vad är meningen med att jag eller vi är här. Och varför har vi ett samhälle överhuvudtaget? Vi har inte samhället bara för det är kul. Så att om man bryter ner den här lite knepiga jagutvecklingen som Schiller och Goethe och Robert Keegan och andra pratar om i de här dimensionerna, så förstår man lite mer om vad de handlar om och vad man försökte göra på folkhögskolorna. Jag vill gärna illustrera med min modell här. Alltså om man är här och är styrd av sina känslor, sen kan man, när man sen är här och har internaliserat normerna, om man då bara har internaliserat toleranta normer, queer-teori eller en feminism till exempel, men faktiskt inte är tolerant. För man har inte den här personliga utvecklingen som gör att man kan tolerera folk som inte är feminister. Det ser vi rätt många exempel. Ja, precis. Då måste man ha ett safe space för att skydda sin världsåtskådning. Men det som egentligen är tolerant är när man är här. Och här kan man vara hur konservativ som helst. Om man då tolererar att någon annan inte är det. Så det är en personlighetsstruktur som är annorlunda här och här. Och man kan säga olika saker på båda platser, men man uppfattar det helt olika. I Sverige har vi ju haft en stor debatt om bokmässan och fria tider. Det är ju ett rätt intressant exempel på just det. Eller som vi talade om tidigare idag, Jordan Peterson i USA. Nej, men det verkar ju hända över hela världen nu, att den här liksom toleransdomänen krymper. Och att man vill begränsa liksom yttrandefriheten till det som är skönt att höra. Det är bara det som får sägas. I deras språk för 100 år sedan så skulle de definitivt ha sagt att det är brist på bildning. Och idag skulle vi ha sagt att det kanske är brist på jagutveckling. Och det är ju lite kul just som du nämnde, att ateisten Branting talar om andlig utveckling. Och andlighet betyder ju något annat på den tiden. Idag förknippar vi det med ett religiöst begrepp. Eller andakt på tyska betyder ju reflektion, eftertanke. Det är ju liksom någonting helt annat än när vi talar om andlig idag. För det har ju blivit sådana new age-begrepp. De använder ju det i en annan bemärkelse. Ja. Men det är ju ändå anmärkningsvärt, tycker jag. Att det han refererar till och säger att det viktigaste, det är en inre dimension utav oss. Därför att vi har ju de senaste 100 åren varit så fokuserade materiella, det utifrån perspektivet. Och han säger där att det är det materiella utifrån, det är en förutsättning för den inre utvecklingen. Det är en behovstrappa. Och där har vi ett jättejobb att komma tillbaks till där vi var för 100 år sedan. Vi har faktiskt skapat ett nytt tyskt ord för bildung som är geistesbereitschaft. Alltså att anden är beredd för mera. Så ju mera man vet, ju mera poesi, ju mera berättelser, ju mer kunskap, ju fler fiasko, alltså fel misstag man har gjort, desto större inre värld har man. Då har man ett geistesbereitschaft som är större. Vi översatte till engelska då som meaning making potential, inte kanske en till en, men att man är beredd och kan, man är redo liksom. Ja, precis. Ha mera inom sig. Om man ser flera mönster ute i världen och
man kan se flera förbindelser också. Mm. Hörrni, någon här i publiken som har en fråga, så är ni välkomna. Det finns ju massa saker att fundera på. Ja, varsågod. Det kommer en mikrofon där, så var snäll och ta den, så får vi med frågan på videofilmen också. Jag hoppas, Kent Johansson heter jag, är ordförande för, har tidigare varit ordförande för de svenska folkhögskolorna och är nu ordförande för samarbetsorganisationen för de 400 folkhögskolorna i Norden. Så jag hoppas jag inte lägger sordin på stämningen genom att uttrycka ett stort tack för boken. Utan att vi kan debattera öppet framöver också. Jag vill bara säga det att det ni har medverkat till är ju att ett sätt att kunna diskutera den här tanken och bakgrunden och historiken med bildning också i ett helt annat internationellt sammanhang som behövs nu. Det är det ena ni har medverkat. Lena och Thomas vet om detta. Vi har använt den både på europeiska konferenser nu och globala konferenser för att förklara vad har vi menat med den här europeiska hemligheten. Men samtidigt är det ju en ordentlig utmaning för oss som just nu finns i den här diskussionen. Mm. Så att man får en diskussion vidare. Och då ska jag illustrera det med två diskussioner och så ska jag ställa frågan. Det Thomas beskrev, Folkbildningsrådets budget är 3,8 miljarder. När man berättar det på en konferens där det är afghanska, marokkanska och georgiska personer som vill diskutera demokrati, tror inte de det är sant. Att svenska staten med en enda mening överlämnar det till en självförvaltning bland folkhögskolor och studieförbund i Sverige. Fyra meningar. Nej. Målet är bara en. Målet är en. Sen kommer det, vad är syftet med bidraget? Det är en hälsning från regeringen till riksdagen. Men själva målsättningsparagrafen är faktiskt bara en. Okay. Och det intressanta då är att Statens kulturråd, som får hälften så mycket pengar, har 10 meningar på hur kulturpolitiken ska utformas. Och detta är ju ett oerhört förtroende hela det här systemet har. Och då kommer jag till min fråga. Nu är det en del som ifrågasätter. Ska vi användas pengar så här slarvigt i Sverige? Borde vi inte styra upp det här med att vara lite mer rationella, så vi lite noggrannare? Är det rimligt att det inte är någon statlig myndighet som fördelar de här pengarna? Och därför behövs den här diskussionen. Men samtidigt behöver vi som är aktiva i de 150 folkhögskolorna i Sverige eller 400 i Norden har precis, när vi kommer lite bortåt slutkapitlen, då de är lite mer kritiska i er bok. Det är det vi behöver också, vi som är inne i den här diskussionen just nu. Men bara för att ta lite när vi försöker förklara det här. Det har funnits folkhögskolor som drivs av till exempel frikyrkliga organisationer, baptisterna. När jag då berättar att när det skulle starta en folkhögskola med muslimsk profil, vem hjälpte till att starta den folkhögskolan? Och den baptistiska folkhögskolan. Mm. Nu startas det en judisk folkhögskola. Vem är världsfolkhögskola för den nya folkhögskolan? Jo, den muslimska folkhögskolan. Mm. När man berättar det på en konferens för afghaner, marokkaner och andra, så förstår de inte hur vi har diskuterat detta. Och då behöver du, för att göra det, då behöver du befinna dig här, ja. Där. Ja. Ja. För annars blir det ju bara organ för nya livsåskådningar. Liksom. Ja. Ja. Och då kommer jag till min, hur får vi detta till en verklig diskussion? Vad kan ni ta lite av faktiskt de utmaningar som ni lämnar till oss som är inne i det här systemet och vill få hjälp att faktiskt inte förflytta oss åt fel håll? Och hur för vi den här diskussionen? Vi hade en träff idag med representanter för de nordiska folkhögskolesystemen. Idag ifrågasätts ju delvis de här systemen i de nordiska länderna. Och då blir frågan, vad är det för diskussioner som behöver föras lite utifrån hela det här arvet? Så att vi klarar av att också vara aktiva framöver. Vad är en hälsning till mig och mina kamrater som är inne i systemet? Och vad är hälsningen till Kristinas tidigare kollegor och andra? Mm. Ursäkta, jag blev lite lång, men jag tycker det var väldigt. Vill du börja, Lena, eller ska jag börja? Nej, men läs boken. Nej, men vi har skrivit den här för vi märkte att det var någonting som saknades där ute. Och vår diskussion började faktiskt för 5 år sedan. Då Thomas pratade om jagutveckling och jag pratade om bildning och vi inte förstod vad varandra sa.
Och Thomas tänkte, bildning i 1800-tals borgerliga normer. Hur ska det göra vara vettigt i det här århundradet? Och när Thomas sa ego development, då tänkte jag new age. Hur ska det hjälpa med teknologisk utveckling och allt möjligt? Och sen var det en text från 1840 av Wilhelm Snellman som beskrev vad bildning var. Och då liknade det så väldigt mycket det som Robert Keegan skriver. Och Robert Keegan då är ju ett exempel på en kanske den ledande Harvard-utvecklingspsykologen som på något sätt sammanfattar vad många andra också pratar om. Det är ett enkel idéverk. Ja, han är en väldigt enkel modell, ja. Och då skickade jag texten till Thomas och pratar vi om samma sak. Och vår konklusion är att vi pratar om två saker som inte är helt samma sak. Men ego development, personlig utveckling, har dokumenterats genom akademisk forskning. Så det blir mer konkret när vi pratar om det. Bildning är fortfarande, det finns ett överlapp mellan meningsskapande och moralutveckling och känslomässig utveckling. Men det finns ett kulturarv och det är fortfarande lite flummigt beskrivning av vad bildung är. Men om man kopplar ihop dem, då ger det ett sätt att göra mer hanterbart så även byråkrater förstår varför det är viktigt med bildning. Så jag tror att vi har hittat någonting här som gör att även folk som inte kanske har så mycket stora, breda, djupa perspektiv ändå kan få mening ut av det här och se att det är nyttigt och delar av det kan mätas. Då passar det in i ett Excel-ark och då är det viktigt. Och jag skulle kanske på samma fråga där då säga vad kan vårat medskick då vara till folkbildningen idag? Och jag skulle säga att det som gör det svårt att diskutera det här idag, det är ju just att vi fortfarande sitter kvar så mycket i den här gamla mindsetet med att vi är de här rationella beslutsmaskinerna och att vi är klara. Vi pratar ju inte idag annat än vad man gör på psykologutbildningen såklart, men i samhällsdebatten så pratar vi inte om livslång jagutveckling och medvetandeutveckling. Det är en diskussion som inte liksom finns. Så den måste på något sätt tillbaka. Den var levande för 100 år sedan. Ett problem att få tillbaka den, det är att på den tiden så var den humanistiska delen av universiteten och akademin, den var genomsyrad av utvecklingstankar på inre utveckling. Idag är samma fakulteter genomsyrade av det postmoderna perspektivet. Och postmoderna perspektivet har väldigt många bra insikter som vi måste ta med oss. Men tyvärr så leder bara postmodernismen i sig till någon form av värde och kulturell relativitet. Så med det här jagutvecklingsperspektivet så på något sätt så kommer du bortom den här multikulturalismen där alla kulturer är lika mycket värda och därför kan man inte säga att någonting är bättre än någonting annat. Det är därför vi har sådana problem i Sverige, till exempel med hederskulturen. Nu ska vi förhålla oss till hederskultur när alla sätt att tänka är lika bra. Men om vi då istället kan se den här jagutvecklingen och se att även kulturer kan utvecklas och kan befinna sig på olika nivåer, så kan man se en muslimsk kultur som befinner sig på olika medvetande nivåer. Man kan se en kristen kultur på olika medvetande nivåer. Man kan se en ateistisk sekulär kultur på olika medvetande nivåer. Och det fina är att när man går upp i medvetande nivå här så närmar sig perspektiven. Och man blir, precis som Lena också sa, mycket mer tolerant och man kan hantera och det blir väldigt mycket mindre problem. Men har vi inte den här utvecklingsdimensionen som postmodernismen verkligen aktivt förnekar, då är det väldigt svårt att argumentera för det här. Mm. Fler frågor? Där? Jag har inte direkt en fråga. Vänta, vi har en mikrofon där så att vi får in det på bandet. Jag har inte direkt en fråga utan ett påstående. Att när det gäller det här med egoutveckling så är det ju en sak att man
själv, om man har en ledande position, tittar på och bedömer vilken utvecklingsnivå man är på. Men det blir ju också personligt. Alltså, ska man vara drivande för en viss typ av utveckling, så behöver man ju själv fatta och arbeta med sin egen utveckling. Det är ju svårt att vara representant på lägsta nivån och snacka en massa skit om den högre nivån, men inte kunna förverkliga det. Så att det blir ju personligt också. Det tror jag gäller folkhögskolegrejen där, att det är ju bra om ledningen jobbar med sig själva och förstår var de själva står i den här processen. Det var bara det jag tänkte påstå. Och jag skulle vilja ansluta till det också, att det är väldigt viktigt när man pratar om den här jagutvecklingen, och det ligger ju i hela det här tänkandet, att alla steg behövs. Och vi går alla genom alla stegen i livet. Så det finns ingen anledning att se ner på någon som befinner sig på någon nivå. Utan det gäller att möta alla där man befinner sig och hjälpa varandra att växa. Absolut, men inte en teknisk manual som man... Jag vill gärna ta in ett annat område som är estetiken och poesin. För det har ju spelat en jättestor roll i det här. Och det som skiljer sig är det som lyfter oss ifrån en utvecklings... lager till det nästa eller bygger utanpå där. Det är när någonting lyfter oss och den, alltså estetiken och kulturarvet, använder vi ju inte på samma sätt som vi har gjort förut. Det är bara någonting som är bra för turisterna och om det har ett ekonomiskt värde. Men det har faktiskt ett jättestort mänskligt värde, och det kan också vara utvecklande. Stina? Tack, och tack för boken och för den här diskussionen som är väldigt viktig, men som sällan förs i de kretsar där den verkligen borde föras. Och det är väl det som min fråga handlar om egentligen. Alltså vi var väldigt duktiga på i Norden att ställa om till den moderna tiden. Det fanns flera förklaringar till det. Det var inte bara skicklighet och omdöme, utan det var många andra faktorer. Och nu då, när vi står inför den här stora, vi är mitt i den egentligen, och vi behärskar den inte riktigt, kan man säga. Den stora omställningen, uppbrottet från industrialismens tänkande och institutioner, människosyn och kultur. Då kan man fråga sig, är det en fördel att vi var duktiga sist? Att vi har kommit långt? Är det en fördel? Det kanske är en fördel. Jag har trott att det varit en fördel. Eller är det ett hinder i själva verket? Därför att vi är så förtjusta i våra framgångar. Vi är så stolta, vi är så glada. Vi får så mycket beröm när vi är ute och reser i världen. Sen den andra liksom delen av frågan, är det så att, ja, vad är det egentligen som behöver ske för att vi ska få den politiska kultur som gör det möjligt att ställa om? Vad är det som ska ske i Sverige för att vi ska börja fungera på det kreativa och öppna sätt och ta de möjligheter som finns till utveckling på så många olika plan samtidigt? Det handlar om hårda fakta, ekonomi, och det handlar om mänsklig utveckling. Vad är det som behöver ske? Så att medvetande om att det här finns och att vad det var vi gjorde. Och jag märker både i Danmark och Sverige och Norge när jag pratar om det här, att när man säger till Skandinavien, vi gjorde det här och det var exceptionellt, och vi har ett arv, vi har rötter som faktiskt är unika och som har någonting som är värdefullt och som resten av världen behöver veta. Då för sig, ja, det måste de. Det ska vi göra. Om det får fäng eller vad, det vet jag inte. Men det finns någonting där som ligger djupt i oss. Och som är betydelsefullt. Och det borde vi utnyttja. Och vi kan, alltså, ju mer vi gör det här, desto rikare blir världen. Och desto färre flyktingar kommer vi att få. För ju mer, alltså, om det här är ju empowerment. Om vi lyckas sprida den här empowerment school system till resten av världen, då kan folk göra vad de vill där de redan är. Och vi har ju, alltså, det som är intressant är att under de här stora revolutionerna under 1800-talet, det var nästan inbördeskrig i Danmark, men annars tog det slut. Och sen röstade vi om gränsen mellan Danmark och Tyskland. Och även Norge, som först befriade sig från Danmark och blev unionssvenskt och sen blev norsk, har ju i den här processen gjort det med, alltså, demokratiska medel och bildning helt enkelt. Och
självmedvetande, norsk självmedvetande genom språkpolitik och utbildning. Men sen samtidigt måste vi också påpeka här att vi är ju kritiska också i boken till var vi är idag i Norden. Så att ja, vi gjorde nog någonting som var rätt här för 100 år sedan, men vi kanske inte gör lika rätt idag. Och det kan ju vara en lite grann en veckaklocka till att gå tillbaka och titta på vad gjorde vi då. Mm. Men sen också som vi skriver där i slutet, vi pratar ju om tre olika bildningskoncept kanske. Vi pratar om den första som var den danska, norska. Och sen så också svenska. Ja, och sen så lite senare Bildung 2.0 som kanske då var mest i Sverige på 1900-talet. Men sen vad innebär det idag? Vad skulle en Bildung 3.0 kunna innebära? Och det försöker vi i alla fall börja ställa de frågorna i slutet på boken. Och det kan ju vara någonting helt annorlunda. Men att det bygger på idén av att vi kan expandera vår empati och vi kan höja vårt medvetande. Hörrni, klockan är 7:15. Vi ska avrunda nu, men diskussionen kan ju tveklöst fortsätta där ute. Men vi tar en sista fråga. Jag såg att du räckte pannan, så vi tar den frågan. Och sen avrundar vi här inne. Hej, Erik Ottosson. Hur var det med bildning i mellan och över de olika stånden? Fattiga, rika? Ja, det börjar ju som en bonderörelse i Danmark. Det är prästerna, eller det är teologerna som driver den här utvecklingen i Danmark och Norge från 1840, 50, 60-talet. I Sverige är det mera akademiker och bönder, men det organiseras nerifrån. Och det som är intressant med den här förändringsprocessen, vi går från lag, alltså samhällen som har olika lager här, och sen blir det silo, nationalstater. Så det är en strukturell förändring genom alla de här samhällen, och därför blir det de där fruktansvärda revolutionerna i resten av Europa. Men här ändrar vi tankesättet, och då växer det upp en kultur. Och det är Solman, det finns en text som ligger på KB och det är mycket intressant, för han pratar om det är inte tillräckligt att befolkningen kan försvara sig med vapen, de har skytteföreningar, vad heter det? Skytteföreningar. Ja, de måste ju också veta vilket land det här är. De måste känna sig svenska. Så det finns en mycket stark nationalism i alla de här rörelserna. Och det är också, när vi ser på danska och svenska relationer de senaste 3-5 åren, att det finns några kulturella skillnader mellan Danmark, Sverige och Norge. Speciellt Danmark och Sverige. Och ingen av oss gör det rätt just nu. Vi är bättre på många saker än resten av världen. Men det finns alltså tillsammans skulle vi kunna utveckla med alla tre traditioner helt annorlunda och mycket bättre svar på de här frågorna. Och där tror jag det är intressant att ha olika traditioner. Och jag skulle bara lägga till på som svar på frågan där hur det såg ut i de olika samhällsskikten. Att ja, det började som en bonderörelse i Danmark. Det fortsätter väldigt mycket som en bonderörelse. Men sen i Sverige under 1900-talet så är det ju väldigt mycket arbetarrörelsen och socialdemokratin som står bakom det här. Men även liberalerna. Karl Staaff, som var statsminister 2 gånger i början på 1900-talet, liberal statsminister, var 100% bakom bildningstanken. Ja, precis. Och jag vill bara avsluta med att säga att jag tycker ni ska notera undertiteln på den här boken. För undertiteln är nämligen A European Story of Beauty and Freedom. Det är ganska spännande, och det är ju ett väldigt brett perspektiv ni tar i den här boken. Det är ju verkligen en läsvärd bok. Köp den där ute, fortsätt att diskutera. Välkomna ut. Tack för att ni kom. Tack.